Vadå, ni är inte Järmö tränare? Idag är det måndag. Och vår första vlogg har ju kommit ut idag. Fan, succé skulle jag säga. Ja, succé. Jävligt mycket visningar för vad som nystartig kanal. Det är fan en massa prenumerater också. Ja. Jag har också en YouTube-kanal. Ja, där har vi Extreme. Han lägger upp Fortnite-montage. Även fast det är ett dödsspel. Inte bara det. Inte den profilen jag menar. Men, Men nu är det dags för träning. Och som vanligt så börjar vi med lite fotboll här. Bra gnugg. Sen är det dags för ispass om 40 minuter typ. Ja, riktigt fint. Men vi hörs. Nu kommer Österberg också och glider in och ansluter sig till träningen. Alltid kul att du kommer, men håll tiden nästa gång. Men jag körde ju. Ja, okej, då går det inte så jävla snabbt. Nej, men det blir bra gnugg då, det tror jag på, faktiskt. Fridman är här. Jävlar, kung! Ja, det är vloggen. Micke. Och jävla... Ja, det måste fan vara det alltså. Här har vi J18 omklädningsrummet. SD här också. Fridman är inne här. Så har vi en Albi som sitter här och runkar. Vad heter det? Tja fan, säg till vloggen. Linus. J18, bästa kippe. Lökigaste omklädningsrum man kan hitta. Fy fan vad äckligt. Aj, Corey. Kan man låna sån här tejp här eller? Får man spoiler eller har du sett sista avsnittet? Fridman kommer in, trycker lite vispgrädde. Gott eller? Fy fan. Nej. Fan Max. Tack på träningen. Ja. Det är bra gnick. Fan coach. Oskar person. YouTube grej. Ja. Stort. Nu är det dags för träningen i fabriken. Jävligt bra gnugga. Många fris nu då. Jag tror vi till och med över 20. Det har vi aldrig varit innan. Det ska bli jävligt roligt. Ja. Vi ska till Bromma, den klassen.
Shoutout Sara Dahlström, sen på Instagram. Shoutout för att vi kom och fuck upp ditt hus. Nice. Nu har vi varit och köpt läsk, för det är en gång med ditt dricka. Ja, nu sitter vi här. Det är Valborg. Det går bra. Det här är mäktigt. Ha trevligt. Trevligt. Och Sara, hur har du henne? Jag är äkta. Wow! Wow! Det är som jag är. Tja vloggen, nu är vi på väg från Sara till tuben. Sen får vi se vad nästa destination är, man vet aldrig. Nej, vi kanske drar vidare, men exakt. Det får vi se, ha det gött. Det blir någonting. Så ses vi senare. Vi ses snart. Tja vloggen. Tja vloggen, nu är vi på väg mot Max. Exakt. Vi är i stan. Vi är fem pers. Vi är fem pers, fem starka som fortfarande lever. Nu ska vi dra och trycka någon börjar på Max och sen får vi se vad som händer. Hörs! Och Sara, hur har du henne?